Wolfpack ja, fan, du är någon typ av alfahane bland oss. Hästen bland hermelinerna. Jag har wingmans, vet du. Inferno. Inferno kan fan vara svårt det. Ja, men nice att veta att du spelar med två normala nu ändå. Det är ju rätt gött. Ja. Kanske totalvänder nu om det går dåligt. Ja, ja, blir assholes. Blir Russians. Ja, verkligen. Oh my god. Oh my god. Oh my god, you're so Russian. You're so clever. You're so clever, you're Russian. You're so clever. Bra, köper en molotov här. Känner man behöver en molotov. You better move. You better dance. Da-da-da-da-da. Very foul. You marry me out. That's so funny. Oj, oj. De börjar som Tero är lite underhuggare här då. Mm. Ja. Men det är bra det. Vi behöver en utmaning tror jag, grabbar. Ja, be inte om för mycket bara. Yes. Tror matchen blir bra ändå, oavsett om vi förvinner eller förlorar nu. Nej, det tror jag. Länge det är bra, schyssta medspelare så. Ja. Det som spelar störst roll det är om man vinner. Är det så? Ja. Vad fan gör du? Slår du på mig? Skulle jag kunna vara alltså AVP:n i laget? Alltså ja, vet inte kanske möjligtvis. Ja, det kan alltså jag vet inte liksom. Nej, kör du. Nej, kör AVP du. Jag hörde inte honom, jag har inte mick. Du är vaxig örat pojk. Jaha, men du vet vad det är. Det är att jag kör med en annan mick nu när jag spelar in. Ja. Ja, vi sitter i Skype nu. Alibi. Ska vi rusa B? Ja du, jag vet vad det är. Det är att jag kör med... Shit, den där bomben gör långt. Du kör inte webcam. Nej, jag ja, men kör, det är det nu kör kanske jag säger. Jag kör min övre mic. Ja, men om du inte CS. Ja, men inte CS då. Alltså, i CS options så har du inställt på en annan audio source. Annan ja, audio. Jo det har jag. Jag kör ju från mic headset och det har ju för alltid därför inte hörs. Två på lång nu. Två på lång. Vem ska vara planta benen. Vad med här nu? Fan. Alla skjuter, alla dödar. Ta ett lugnt, ta ett lugnt. Nice, nice, Jenny. Nice. Ja. Nej, för kom en lugn. Banan. Sorry för den här rindan, boys. Lugnt. Förlorar vi? Fan, det känns som att de ser upp till oss, grabbar. Ja, jag tror det. Ta ett lugnt, ta ett lugnt. Ta inte. Vad fan har jag speak enable voice? Fan, han är ju... Bra. Vad tycker du om kniven? Den har hjälpt sig. Fan, har du spart veckopengen? Har du ingen finare kniv? Har du spart veckopengen? Den var fin. Ja, den var jättefin. Jag önskar, om jag någon gång blir rik, då ska jag ha en sån här kniv alltså. På mitt main tar jag en fejd. Nej. Mitt namn. Tänker någon bak? Ja, jag kollar bak. Jag kollar bak. Okej, han är bunkad ut. Han är bunkad ut. Planta. Kini. Bra. Bra, Kini. Ja. Nej, ni säger inte så, gubbar. Ni gör bra jobb. Nej. Kenny, ingenting utan dig, Kenny. You better dance. Bra, bra. You better move. Säg till när det är en ny runda, för jag håller på att försöka ställa in micken även. Akta banan. You better move. Bra, bra. Hör ni mig bättre nu, grabbar? Hej grabbar, kan vi gå, alltså, snika, alltså, mitt typ, slutet av mitt. Det är alltså en gång till. Det kan vi göra. Alltså.
Mala, följ bara efter mig, följ bara efter mig. Han kissar, kiss, kiss. Han heter han också Chris heter, eller? Han heter du Chris? Vem heter Chris? Det kan du väl gissa? Då är du... Ja, våran polare heter också Chris. Då är vi dubblatte. Det kan bara, den här världen är bara stor nog för en Chris. En boy där, bra. Bakom. Banan. Kommer bakom. Clear eller? Hjälp han planta. En banan, en avsikt. Kant, vad säger jag? Då han på A. Conny. Kenny. Sista var banan. Det är den som är T. Ja. Sista är T. Det gröna där va? Ja, det är jag. Men jag har 3 HP, men den sista är där. IT alltså, T-spawn. Ja. Jag tänkte för han, jag täcker hans håll nämligen. T-spawn, han kommer säkert gå apartment. Hör du så säger T-spawn någon där borta. Nu skjuter de på varandra. Spring av. Bra grabbar. Lätt, easy peasy. Fan, det går ju bra det här. Mm. Fint lag, vet du. Vad sa du? Det går bra det här, fint lag. Ju bär det mun. Jag har varit lugnt här. Ska jag vara entry dragon eller? Du får vara... Vem du vill. Är dumvingen. Jag vet inte vad det här styrspråket innebär. Nej, men det är typ, det är så här, ja, de har en, ja, det är inte direkt på vår nivå. Den första som man, alltså man spelar som olika positioner typ. Han är VB. Sorry. Fan. Han är väl den jävla trucken med jag. Nu går han ner i pit, eller fan det heter. Mid. Nej, sorry. Nej, jag förlåter inte. Fan, vår KNS sviker. Jag har ingen AVP. Vi gör bra jobb för att vara på T-sidan i alla fall. Ja, verkligen. Ja. 6 wins så har vi där. Ja. Yeah. Easy peasy. Easy peasy, man. Follow me. Prova en BF kanske. Okej, de eldade banan. Fuck, one end boiler. Inget täcker röven nu. Jag flashar sight. Spring. Ja, bra. En är bakom fontänen. Bakom fontänen. Bra, han dog nu. Han dog nu. På till plantan. Bomben ligger ner. Ja. Bomb ligger ner. Vem fan är det som marktäcker den? Bakom där. Nej, på grejen. Vänd, dra fram. Där ja. Bra, få till plantan där. Kom och... Fan. En lång. Ja. Ja, men granater. Nej, om ni har. En decoy kanske... Ja, flash. Vad har inte jag tänkt kanske. Bra. Jag klumpar lite där. Ja. Vad synd. Bra. Synd. Om man inte har kit där så tar han det fan inte. Nej, han är inte. Fan, måste ha haft kit. Ja.
Fan, det tar vi. Det är lugnt. Ja. Som vi säger, vi är till C-sidan. Ska vi väcka eller? Ja, eller hur? Ja, oh, shit, nu köpte jag. Jag vet inte, vi kanske inte behöver. Ska vi ta en B-rush eller? En Echo eller? Ja. Nej, vi kör A-rush. Ja, kör. Men, Vi är apartment eller mid? Om vi provar nästa runda så går vi Echo. Ja. Vi är apartment eller? Så det är short. Nej, vi går via mid. Ja, nej, ja. Fuck it. Tack så mycket. Plantar. Bra. Jag satt med graveyard. Satt hoppa ner i pit. Ja, gör det. Tänker du port. Jag kollar archers. Har ni kollat site dämpligt? Ja då. Ja, jag ser bomben här och allting. Ljusar. Ja, man med den. Ja, men jag ser bomben jag. Man kan hoppa upp ett ställe där i mitt i sight. Nu kommer det blåa snart. Fan, jag kommer dö. Ja, det kommer jag också göra. Tog en Nobel död, tänker jag. Ja. Ba-ba-ba-ra-ba-ba. Jag såg pappa ligga med tomten, ja. Och så sa jag, åh vad det är bra. Ja, fint att sjunga. Tack så mycket, tack så mycket. Stora applåder. Spela in till mig. Ja, det ska jag göra. Spela in en singel. Ja, Chris, julskiva. Mixtape, ja. Och musikvideo på det här, vet du. Ja, just det. Lätt. Har vi bil eller? Jag kan köra på. Kör på, kör på. Ah, shit. Här lever han. Eller hur, det var fan. Ja. Kolla banan snabbt. Fuck. Vart? Bakifrån typ, så vet inte. Construction eller lång, säkert. Jag satt med dildo. Lång. Jag med. Granater, smoke och pink. Jag tror att han kom med construction. Nej, det kan inte. Ja. Tänk tid. Hey, construction, jag har construction. Åh, oh shit, den där flashen var inte så bra. Äsch. Är det lugnt, lugnt? Ta tid, vet du. Fan. Ah, fan vad illa. Ja, bra ändå. Ja, kanske inte hinner. Jo, ja. Ja, kit. Nej! Nej, fy fan, vilken jävla röta. Åh. Köp Triss. Close, jättefan. Nej, men det var... Han fick rätt många, eller skadade mycket, han... Ben är fan av han i bananer. Ja. Han dop ju fan aldrig. Nej, ska vi äcka eller vad? Kanske jag kan bara köpa en penis. Jag kan alltså. Droppa. Det är lugnt grabbar, vi... Det är lugnt. Men vi kör, ska vi gå A till... Har ni någonting eller? Ja, fan, jag har en penis. Ja, då har jag en penis. Visst med? Ja. Ja. Jag ska droppa. One in the corner. Dude. Wow. Går ni B eller? Ja, vi står där nu va. Jag tror vi rottar av. Ja, det känns tight där. En skulle bli mitt. Tror jag. Hey, kom rotta, kom här. Kom. Okej. Jag täcker av.
han öder. Vänta, låt mig plocka honom. Ja, men vad fan. Shit. Han är boileren, va? Sitter det på honom då på kartan? Nej, fan. Kartan. Sniper. Han vet inte. Smack. Kolla B igen snabbt. Boiler. En från B. Ja, tänk tid. Spara kanske. Ja, försök save. Nej, jag syns. Ja, men vi är ju lite underhuggare här också. Nu står det ändå lika. Ja, B har gått bäst då. Det har väl varit blandade skurar. Ja, faktiskt. Men som sagt, fyra lika, det är inte dumt dåligt. Kenny, kan du droppa något eller ska vi köra Echo? Jag kan droppa om det som en... Kör... Echo. Vi kan köra Echo. Kör all Echo, okej. Okay. Jag har kört väst nu så jag kör en P90. Ja, jag körde också en Tech-9. Ja, den är inte dum. Nej, den är fin. Vilka färger den i? Jag är ljusblå. Ja, det är bra. Och Chris är bara grön. Vänta, försöka picka någon kanske. Ja. En till kommer. A-site är clear. Kom on, kom on. En AWP var på B. Vi är en substitut till höger. Höger. Oj. A-site clear. Han är bakom dig nu. Han springer bakom dig. Ah, vad fan hände där? Nej, det är synd. Ja, fan vad bra. Fan, aim jag det då? Fast nu har vi fel sånt. Nej, jag hade ju fan bomben. Fan, känner jag, jag borde så här sänka Skype lite i förhållande till CS. Det borde ju funka. Ja. Ja, gäller det en bra mix där? Så ja, och då hör jag. Ja, men faktiskt. Ja, jag har höjt mitt CS lite mer nu. Det är typ vad man tänker på i början, blir hör man knappt vad man säger på uppvärmningen, men... Mm. Ja, sen, men det är i match så... är det ju inte ofta. Nej. Tror du nästan det är viktigare att höra CS, va? Ja, det är bra att inte så ofta ändå, liksom. Ja, det är det är klart att det... Pratar inte så ofta, det väl håller låda... Och flasha och dra in P90. Så jag hoppar den. Nice, Chris. Kom. Jag går in på benen här och kollar läget. Jag hoppar. Vart är de? Där var jag. Ja, Chris. Vänta, vi. Som en jävla plog, vet du. En på London. Med construction. Nej, kommer en one construction. Nej, kommer han. Nu. Bra. Fint. Han var där, construction. Bra. Tjusigt, skrabbar, okay, tjusigt. Är det pengar? Jag såg pappa kissa, yes. Tomten jag. Och så sa han, gud vad du är bra. Aldrig tack. En del ung jag. Let's go. Ja,
Oh shit, jag insåg att jag hade bomben, inte så bra. Fan, bomb mid, sorry. Vart var han så? Han var där mitten vid arch. Vänster eller höger? In till vänster arch. Det finns ju bara något. Är någon där eller? Ja, det är. Ja, kanske går B rent utav. Går vi B eller? Ja, jag vet inte, vi testar det. Jag tog två stycken och blev delade på B så. Det är nog bättre. I'm throwing smoke. Kom på lång nu. Jag kollar banan, jag kollar banan. Lång nu. Kom närmare sajten du på banan. Ja, jag är på. Jag satte mig i dildo. Satte mig på dildon. Han är inne. Jävlar, nice. Fan håller han på med? Nu slår jag på. Fan, vi äger gubbar. Ja, det gör vi fan. Det är... det är något i luften alltså. Någonting händer. Jag går på en mid-a-rush. Ja, men det kan vi göra. Det är inte jättefint att rusha när vi har så här bra vapen. Nej, för sig inte. Nej, det är ju onödigt att riska. De har väl dåligt den. Det är en som sitter på skriv här till väggen, men det är exakt till vänster. Det kommer nu mid där. Fan, ingen bra rush nu inte. Det skulle vara hyggligt om du kunde droppa den AVP om du har... Pratar du mina pengar? Ja. Jag kan droppa. Jävla 16 000 sitter han på där, du kunde ju droppa en AK på den här. Någon som inte ska ha. Det är en AK där, någon ska. Tommy ska du ha AK? Nej, jag köpte en Galil nu i och för sig. Okej, men jag köpte en AK. Galil! Ja, fan, nej, jag kan inte springa tillbaka 15. Vi försöker picka av lite folk istället. Ja. Jag kör på armor, gubbar, fan. Nej, fan. Hinde han? Ja, det var fan inte så kunde. Pinsamt då. Kolla alla hörn, kolla alla hörn. Alla, vad fan, han sitter där bakom den där trådgrunden. Aj, fy fan. Oj, oj. Det kan komma från bananen sen. Men också. Jaha, du var där uppe. Ja, han är där. Åh, får spara på den jäveln är bättre. Inte så bättre ställen. Okej. Någonting händer. Det är något skönt på gång med våra vänner. Våran Kenny. Det är inget på gång med mig. Jag är lite rädd om mina ben. Finns i kraften här kring. De kommer ju pusha mig när tiden har gått ut. Rädda på mina ben. Alltså blir arg. Ja. Nej, jag ska skoja. Men jävlar, nu går det. Försök smälta in med väggen. Låtsas du har plantat. Ja, fan, ekonomin är ju prissrann alltså. Rilla hårdt. Kenny, kan du öppna penningpungen? Ja, jag säger. Tack. Ja, jag slängde dig. Vart var det den? Får du en Galil med? Tack.
Nu slipper ju kloppar, gubbar. Ja, men det är sista rundan. Ja. Ja, just det, det var. Nej, en till. Nej, näst sista. Jag får försöka ta en kill med pinnen. Vänta, de där som kör ju jävligt aggressivt alltså. Jag vet inget brott. Nej. Ta ett lugnt. Mycket fram där. Jag är bakom. Men jag finns inte någon bakom påsarna där bara. Okej, jag kanske inte borde ha bomben. Här, ta bomben, ta bomben, ta bomben, ta bomben. Okej, det är en på construction och så är det en vid fontänen på B. Men hur ofta? Han är bakom hörbalarna. Så det är en till. Det är något skimt på gång. De finns i trakten här omkring. Jag har hjälp så ring. Här kommer ett pifaskurt. Jag är på språng. Här kommer ett pifaskurt. Oj jävlar. Crispy. Inferno är inte min bästa av ett hund. Sätt er lugnt. Du dog i apartment va? Eller? Ja. Samma jävla situation igen. En i apartment. Tänk för tiden. Spara över tiden. Sju, sju. Ja. Sju, åtta har tagit. Bra jobbat. Oh my god. Oh my god. Kom du eller? Den finns i trakten. Jag laddade random jävla AWP-skott. Det finns på film, du kan kolla det på min YouTube-kanal sen. Jag håller på att trackat. Det är detta. Fan, jag tror inte skit. Ja, det där kan hitta lite fint. Åh, hänger en Galil då? Nej fan, han är taggad 87 på hon. Det var också lika... Vad är han för vapen? AVP. 87 är det på hon. Oh, what the fuck, så kommer han upp där också. Men fan, en träff. Fan, jag tog en med SSG'n och så taggade han. Nice. Då... Ja, 8-7, det är ju fan bra stats ändå. Ja, det tycker jag. Sånt till. Jag går gärna B. Jag kan gå B också. Ja, då går jag. Resten av då. Ja, jag kör balkongen. Jag håller archers, eller mid eller vad fan. Let's move out. Nu alltså, håller vi B lika bra som vanligt, Kenny. Alltså, yep. Hörs jag överhuvudtaget i... på CS eller? Okej, det är B, det är med. Det vet jag inte faktiskt. De kommer av. Pika inte, nej. Okej, de kommer av. Jag är redo. Kstå, thank you. Jag har tagit lugnt, Tommy. Jag tror det i alla fall. Är du skadad? Nej. Jag tar ett lugnt på det, ha platserna. Ja. Construction, jag har dem på construction. Vi släpper förbi dem. Va? Okej, det är B. What the hell? Vad fan hände där? Hur fan gick det där till då? Ja, de plantar vi. Smör de sig in eller? Nej, jag vet inte fan. De kommer i ryggen och sköt. Steppa inte. Tått lugnt. It's gonna blow.
Ja, det är synd. Hör ni mig för övrigt? Ja, eller vad menar du? Vi? Hör ni mig? Ja. Men det är inte dig. Positioner på... ja, jag får vara bättre igen. Ja, jag vet fan vad som hände där, men då måste jag komma igenom mitten på den hela vänster. Ja. Så du kryssade de andra två stod. Du stod i parten, såg jag. Ja. Men de andra två nötterna vet jag inte. Vad fan är han här för? Ja, okej, okay, det är en med elvan. Ja, till lögn. Kommer de, Tommy, eller? Ja. De kommer in mot B. Ja, snyggt. Ja, okej, ni. Det är mer än. Oh. Är det banan eller? Ja. Ha, tog igenom smaken. Bomben i röken. Ta ett lugnt, ta ett lugnt. Två kor. En construction. Hjälp, construction. Construction. En construction. Kommer båda construction, tror jag. Kommer den? Nej, fan. Åh, dåligt. Åh, dåligt. Nej, så. Fan. Kan jag pröva gå B en gång? Fan. De har inga pengar alls. De köpte sig så. Aha, oj, sorry. Ja, vi får nog köpa också. Eller vad fan gör vi? Köper ni el? Ja, jag köper. Okej. Jag följer med. Går du och arbetar med? Ja, ah, jag kan gå var. Ja, här kommer vi. Har du en smoke, du lila? En supertaj från 37. Någon går av, tror jag. Du träffar tillbaka. De har mål och tappat banan alltså. Jag roterar till okej, jag ska stanna. En mid minst. Ska jag stanna? Ja, stanna. En balkong, en balkong. Jag kan ändå komma. Fan, han är pitt. Fan också. Nej, spara istället. Oh my god, jag har tagit han på 97. Med 6 träffar är det möjligt. Åh, jag vet. Ecka, tror jag. Ecka, då går det. Ja, de köper det igen. Ja, oh, sorry, fan. Ja, det är väl bara köpa nu. Jag sparade det. Vi får nog lose en runda, tror jag. Ja, kanske. Vi är inne i apartment. Dumbo banan. En apartment. 52. Och kan han komma ut på balkong, Chris, jag tänker mig. Ja, då. Balkong. Ja, jag tror det. Där. Där är jag. Nej, fan, det var inte han. En till där. Och kommer han. Där är jag. Och det är en till där inne som är taggad 50. Nej, fan. 85. Ja, alla tre. De som är kvar har inte vuxit i kvar. Bra.
Vilken sida? Jag kollar, De brottar B. De har kyckling i CT-spån. Kan du savea då? Eller nej? Ja, B. Kör nog. Ja. Fan, vad är det som bimmar? Ja, gick de förbi den där. Bra jobbat. Finns det vapen någonstans på site? Ja, jag undrar det också. Ja, det ligger den, ligger den. Vart då? Jag har en AK här. Kom hit då. Letar. Är du ett lik i alla fall? Det är inga jävla vapen här. Ja, du har typ bra pengar. Jag går av ett då. Går du A då eller? Nej, jag går B, jag går B. Nej, ta de två B då. Okej, okay. Chris, du är på balkong du då? Ja, jag är på balkong. Och du håller vid där så att vi vet, man håller B, vi tre. Eller A. Ja. Ja, vi har en AWP i mitt där. Marker var bomben, marker går B. Vad det verkar. Vi väntar lite. Ja, det är vi. Hur är det för dig på B? De smokade bananen, de smokade bara. Okay. Ta ett lugnt, dö inte bara. Laying down smoke. AWP i mitt. Hojta om ni har någon, ni är snyggt. Hojta om ni har någon i balkong eller parkplant där. Fan, kan ni ta någon? Bra. Ja, skada mig då. Men nu är ju B. B är tomt. Bomben droppad, bomben droppad. Smoke. Jag håller från B-sidan. Är båda middel? Ja, vi har en AWP kvar där mid. Den andra, don't know. Håll bara bomb, håll bara bomb. Ja, någon kanske borde ta apartments där, bara hålla i balkon alltså. Jag håller från nu B-sidan. Kommer han ut där, mid. Okej, de kommer in, de kommer in. Tid. 10 sekunder. Ja, de hinner aldrig. Okej, vi har gått ut när den var. Kan du döda så döda han efter. 83. Nice. Guten morgen. Fan, kanon. Går ni i B igen eller? Ja, vi går där, vi går där. Vi har bättre communication, ja alltså. Chop chop. Smakar du först då? Ja. Deploying decoy. En taggad banana. Backa. En god banan. Då vi roterar eller? Ja, roterar. De är över fyra bananer. Låt en samma. Nej. Kör. Jag såg fyra stycken bananer. Smoka. Ja, bra. Bomben är där. En i början av bananen. Med AVP. Pika inte. Ta ett lugnt. Bra. Ja, vi låter tiden gå lite. Ja. Kasta granater som skit. Det har ni. Fan, har ni något så här lite blåsande ljud eller? Är det jag som kanske? Nej. Är du frust? Nej. Är du brunstig, Kenny? Jag vet inte om jag tänkte om jag hörde. Men det är som att det blåser lite vind typ. Jag har varit på svamparna. Oj, vem är det här?
Sorry. Bomben ligger i banan alltså. Vill inte skada på ett. Ett. Jag mår två. Flash. Ah shit, han är bananen. AWP. Ja, gömde det bara Kenny. Tider. Varför sitter han där? Kommer han. Jag måste ju gå nu. Dör inte nu, dör inte nu. Nej. Counter-terrorists win. Valde att savea alltså. Nice. Fan, någon som har mycket pengar nu eller? Ja. Kan du droppa? Ja, får du en AK då? Ja, mer som behöver ha kanske. Tack jag. Köper ett diffuskit också. Jag och Orange. Vi kör samma positioner varje gång. Ja. Om ingen säger något. Jag glömde inte armor heller. Fan, vilka jävla rushar de bel. Jag vet inte, är det någon av er som killar? Jag tror att de var A nu, jag tror att de var A. Det är på decoy så. Har du något apartment eller? Jag kollar boiler nu Kenny så du vet. Yes. Men du ser mitt där också om det är så eller? Ja, ish. Du hör apartment till Christer eller? Ja, apartments kommer nu, Chris. Ja. Snyggt. Ja, jag slängde en bomb där in. Jag vände. Ja. Jag vände på klacken. Vad handlar det om då? Här går B. Var han här borta? Jag vet inte vad han är. Okej, en i bedroom om man säger så. Med P90. Bara håll position. Alla är i apps tror jag, så det är bara att stanna A. Men stanna B, du Chris. Ja, jag stannar B. Nu kommer de Chris. 30 sek. AWP mid. De kommer in nu, kommer in nu. Kommer in nu på A, kommer in på A. Där är de på site. Nej, ja, en pit. Fan. Lugn. 10 sek. Ta någon 5. Fan, jag var ju nära ace där grabbar. Fick han? Drog han inte? Fan vad nice. Var det? 4 eller? Ta honom nu. Där. Nej, fan sin. Tog inte han. Var fan ställer man in micken då? På CF? Audio options på det va. Så typ sådär audio input eller något sånt ish. Ja. Funkar det med escape-knapp för? CP. Ja, jävla konstigt. Ja men fan, vad ska jag gå in i options? Gå in. Throwing smoke. Throwing flashbang. Rusha. Ja, rush eller? Bomber. Eller nej, jag väntar på bomben. Okay. Ja, bomben det. Okej. Okay. Bra jobbat. Sista och säker på någon. Vi fortsätter köra de här positionerna. Jo. Jajamän. Jajamän. Fan, det blir så mycket bättre om man bara kör samma positioner och håller dem liksom. Så det, ja, tills det händer något. Det är bättre. Men det är bättre. 10. Nice. Hela skiten. Glock. Nice. Ja, man kan ju fan ställa in headphones på speaker conversation. Mm. Det lär ju vara mycket bättre att ha headphones. Ja, det är sant. Som jag har haft speakers. Kolla boiler, Kenny.
Yes. Nu ser jag inte mid, men jag sätter ändå på honom. Tillbaka. Oj, sorry grabbar, men jag taggade tre stycken. En på 42, en på 35 och en på 24. Kom nu. Var det du som kastade smoke mid, Kenny? Jag smokar, ja. Ja, B. Är B? Ja, då är båda i döda där. Har vi fel? Nej, inte vem som. Ska alla upp? Det är super mycket B, va? Ja. Har någon smoke så kan vi lägga den. Ja, två mot två. En var någon. Ni har det här på livet. En var någon. Ja, han är bara någon. Oj, okay, sorry. Ah. Defa. Defusing. Jag tryckte ju... Nej, jag kan inte skjuta, men alltså defa. Hör du mig nu, eller? Ja, nu är vi det. Fan, det är lysande. Ja, perfekt. Behöver någon droppa? Ja, tack. Jag pratar med er jättemycket, men... Jag vet inte. Ja, tack mycket. Ja, okej. Köp smokes och så. Kommer de be så smoka av där så... Absolut. Ja, ingen idé att rusha fram, alltså. Får vi ta till direkt om du har apartment? Mm. Lila, gå till by. Jag tänkte... Vi ser det på kartan. Vi ser det. Är det från dollarna? Oj, sämsta... Nu kommer det, Chris. Ja. Bra. Nej, det behövs inte. En mid. Här tog jag två. Jag såg bara in. Genomsys. Eller? Nej, det är så är det inte. Det var omtänksamt. Sista mid. Okej, han är taggad på... 49. Han... En är där, men körde jag på den här sist. Fan, hur gamla är ni? Vi är gamla. Hur gamla är ni? Vi pratar om det här länge. Det känns inte gamla. Ja du, gosse, där var vi alltså en gång i tiden. Åldern är bara som förr, vet du. Var du 20? 55. Jobbar på bruket. Jag roterar till B. Ja, de är... Just nu är mina TFDB. De är 3 med B, så det är... Han är där. Kanske går tillbaka till A då. Ja, det får jag gå tillbaka till A. Ja. Min balkong, hoppas ingen hoppar ner från min balkong. Nu är jag på position. Position. Citroën. Ingenting. Det är ingenting jag hörde, släppa en banan. Okej. Ja, sorry, jag hörde inte mig så. Grenade
koppla. Ah, fan, en mid. Två mid. Tre mid. Kommer höger arch. En vänster. Vänta. Aj, oh! Kom igen, grabbar. Skjut en kiss, bra! AWP i ork. Han kommer nu. Vart var han? Han är taggad. Vänster, vänster. Där. Ja, vad bra. Snyggt. Hax confirmed. Fan, det där var snyggt, grabbar. Tur att jag har det på film också. Riktigt. Är det en videokassett, eller? Ja. VHS. Det är fan, vet du. Ni får kolla på vår YouTube-kanal sen. Bra att du... Sök på min YouTube-kanal, den heter War Owl. Tjena du, tjena. Ni kanske har sett den förut, men alltså... Är du så känd? Ja, det är så. Ja. En till poppy. Vad kul, han tror verkligen att jag skojar också. Fan, det är bra känna att hålla koll på ungdomarna. Ja, ska vi ut och supa istället? Nej, det är som en jävla fritidsledare här. Varför är det inte ut och supa ikväll då? Killa. Va? Vad bär du? Ja, apartment kiss. Det är imorgon, vet du. Två väskor på raken. Nej. Ja, nice. En bort minst. Ja, jag håller. Ja, fan vad taggad det blev. Han är på ett. En AWP underground. Eller vad fan det heter. Det är två med. Det är taggad som fan. Är det någon på B? Jag tror att hon är råttad B. Ja, jag går och kollar. Jag går B. Ja, det är bra någon bar kanske. Ja, jag sitter kvar här i kampen. Fan, en min AWP. Ser vilket håll han går? Nej, han går vänster i arch. Det är vi alltså. Han oh, kiss, akta. Nej, åh, kom han från det hållet? Jag trodde han var pit typ. Men, ja. Vad gör jag? Jag kan inte bestämma dig riktigt. Nej, jag skjuter. Ja, nej. Två vinster till, alltså det klarar vi. Jag tror ja, den här mappen inte min favorit. Någon som kan droppa något, eller... Kan kanske droppa. Det är en fan massa eller något sånt här. Köp defkit. Köp defkit om ni har råd. Vart ett... Ta ett med granat. Vänta, ja, tack. Får du inte budgeten att gå ihop? Jag slänger första av smoken. Shit, jag glömde att köpa granater till mig. Okej, DB. Backa och smoka i fullhåll. Tre pers på B, en kan stanna. Lägg smoka i fullhåll. Jag har bara CC, så. Pika inte, han har varit en. En höger. Oh! Fick i vägen så jävla fin sandgörare. Bra. Throwing a grenade. Tror de mycket väg till A igen? Det kan de ha gjort. Ni kan gå till A ni två då. Ja, jag tror att jag har, men jag har bara en CS. Throwing smoke. Det är folk i apartments. Ser du, nu har jag lämnat balkong. Ja, då går du A det med. Ja, jag kommer. Jag är med. Bra, snyggt. Snyggt, jobbat. Bra. Ja. Bomb har ni. En AWP mid. Kör lite på tid. Han kommer. Ta ett lugnt. Fuck, banan. Vi kan be alltså. Steppar banan. Någon kan gå bi. Ja, jag kommer inte att köpa dem. Jag vet inte. Han. Bra! Ta AWP'n där. Vem vill ha AWP? Skulle gärna kunna ta den. Tack så mycket.
blub. Man vill ju... Ja, fan, en vinst till bara. Ja. Ja, right, nu vinner vi där. Yes. Nu tar vi det. Nu tar vi det, nu tar vi det. Smoke! Lägger första smoken. Bomb banan. Oj, jag roterar. Ja. Smoke och granater alltså. Kör på. Nej, det var min möten kanske. Är det supermycket bel? Ta ett lugnt, ta ett lugnt. Tyckte jag hade någon apartment, Chris. Ska du vilja gå tillbaka? Det har du, Chris. Nej, jag går tillbaka. Bombi, bombi. Kommer. Smoka. Okej, det är med tre grabbar där, med tre stycken. Jag lägger smoke där. Kom bakifrån på bananen. Fan. Tog de bomben eller? Nej. Sight. Ja men skit i sighten, gå... Ja, han är på sighten. Åh! Bomb ligger igen. Ja, det är han. Ja, men bra, nu går vi... han är banan. Sista är med AVP banan tror jag. Nej, han kanske... Ta en bra position nu. Var han inte att gå runt med det? Nej, fy fan vad snyggt, one shot. Fan nice grabbar! Nej, bra jobbat. Kul att spela med. Åh, jag fick ingenting. Det var dåligt, ingen fick. Det var en kul match. Ja, det var det, det tycker jag. Det var som vi säger, kul. Kult. Nu var han bara bättre. Ja, ja fan nu, nu har vi haft jävla uppsving alltså. Ja, men verkligen. Din mikrofon och din monitor och ja. Allt det där. Ja, fast nu kör jag ju på jävligt dålig grafik ändå. Du har en ny dator nu, Chris, också. Ja, jag tror fan det. Ja. Nej, men de där var roliga, de får vi lira mer med. Ja, absolut. Absolut. Alltså, tusen gånger hellre de än någon annan. Men man märkte att de kan ju inte varit gamla, alltså. Fan, 17 och allt. Ja, nej, max alltså. Typ han ena typ 12, eller så var det att båda var lika gamla, bara den ena hade kommit i målbrott. Jag lät som typ 12, en typ 17. Ja. Ja, jag gissar på ett 14. 14. Ja, 15. 14, 17. Ja, typ. Ja.